Hej och uh, återigen varmt välkommen till programmet Trons ord. En tv-bibelskola som kommer rakt hem till dig, där du är. Där Vi går igenom olika bibliska ämnen för att stärka din tro, för att uppmuntra dig för att hjälpa dig i din vandring. Och nu är Vi är inte bara mitt inne i en serie, vi är faktiskt i avslutningen. nu, Sista delen i den här serien om den tro som övervinner världen. Och Det vi ska tala om idag det är att tala Tro. Tron talar, så tala tro! Och vi ska nu titta först på trons goda kamp. Och vi, vi hittar det i Första Timoteusbrevet, kapitel 6 och vers 12-14. och Där läser vi. Kämpa trons goda kamp. Sök att vinna det eviga livet som du blev kallad till och som du bekände dig till genom att inför många vittnen avlägga den goda bekännelsen. Inför Gud som ger liv åt allt och inför Kristus Jesus som inför Pontius Pilatus avlade den goda bekännelsen uppmanar jag dig. Bevara det som han har befallt rent och oförfalskad. Till vår Herre Jesus Kristi ankomst. Amen. Så vad, vad talar Paulus om här? Han talar om att vi ska kämpa trons goda kamp. Det, det är alltså en kamp som vi kämpar. Det är en kamp, det är trons kamp. Men det är inte bara trons kamp, det är trons goda kamp. Och Det Att en kamp är god det betyder att det är ett gott syfte. Vi kämpar en kamp som leder till något underbart. Vi frälser vår själ. Vi lever i kampen. Vi uthärdar kampen. Vi står i kampen. och En dag så kommer vi att kliva in i det himmelska, in i vår Herres glädje. Och vi kommer att vara med Gud för evigheternas evigheters evigheter. Därför är det trons goda kamp. Vi kämpar för evigheten, för att komma till himlen. Men inte bara för att komma till himlen själv, utan vi kämpar också för att ta med oss så många, många människor som möjligt in i himlen. Ta med dem till himlen så att de får leva med Jesus i evigheternas evigheter. Men det är också en god kamp. Därför att den kampen vi kämpar, det är en kamp som vi kommer att segra i. Och Det att vi når himlen, det är ju den, segern, den ultimata segern. Men det är också en god kamp, därför Jesus har lovat att han ska vara med oss alla dagar. Han säger, jag med er alla dagar inte till tidens slut. Vem säger, jag är med? Jo, Jesus säger det. Men när han säger det, så säger han någonting om sig själv också. Han säger, mig är given. All makt i himlen och på jorden, gå därför ut. För den skulle ut, gå ut och göra alla folkslag till mina lärjungar. Så att säger, mig jag med given all makt i himlen och på jorden. I himlen och i Sverige. I himlen och i Västerås. I himlen och i Örebro. I himlen och i Malmö, i himlen och i Övik, i himlen och i Umeå i himlen och i Stockholm, i himlen och i Uppsala, i himlen och överallt. har Jesus. Och Jesus Och det är också I himlen och sen på din adress, där du bor där har Jesus all makt i himlen och där du är just nu. Så det är trons goda kamp. Därför att när Jesus är med oss har han lovat att verka med oss. Han har lovat att hjälpa oss, att stödja oss, att stärka oss och göra sina mäktiga under i och igenom oss och för oss. Så det är trons goda kamp. En god kamp det är en kamp som du vinner, en kamp där du segrar. Och Därför säger Bibeln att vi, Gud vare tack, säger Paulus, som alltid för oss med i sitt segertåg. Därför att den kamp som vi utkämpar, den har Jesus redan kämpat. Han har vunnit en seger. Han besegrade Satan. Han övervann mörkret. Han övervann synden. Han besegrade allt ont. Och nu kan vi vandra tillsammans med Jesus Liksom i, i segerns sötma så att säga. Vi kan vandra med Jesus, följa Jesus och när vi följer Jesus så kommer allt att bli väl. Det trons goda kamp. Eh, hur är det då som vi eh, kämpar, hur kan vi kämpa denna kamp? Jo Paulus säger här, genom att eh, avlägga den goda bekännelsen. Att eh, hålla fast vid bekännelsen. Det vill säga bekännelse på, på grekiska betyder att säga detsamma som. Och, och, och det vi gör då det är att vi bekänner det Gud redan har sagt. Trons kamp. Vi håller fast vid läran. Håller fast vid bekännelsen av vem Jesus är. Vi håller fast vid det. Och Sättet vi håller fast på det är att vi också bekänner det som Gud har sagt i sitt ord. Om du blir med mig till förkunnaren. Så, så kapitel 8, och vers 4. Eh, predikaren eh, kapitel 8, och vers 4. Där står det, till en kungsord, alltså Predikaren kapitel 8, vers 4. Till en kungsord är mäktigt och vem kan säga till honom, vad gör du? En kungs ord är mäktigt och vår kungsord är är mäktigt. Det är vår kung säger det är mäktiga ord. och vad Vi gör, vi håller fast vid bekännelsen. Vi säger det samma som vår kung säger. Det är de orden som är mäktiga. Vi säger de samma mäktiga orden. och Vad säger då Uppenbarelseboken, kapitel 12? Hur ska vi strida? Hur ska vi strida emot fienden? Uppenbarelseboken, kapitel 12. Då står det så här, vers 11. Det övervann honom, alltså våra bröders åklagare Satan, djävulen, ormen, draken. Det övervann honom genom Lammets blod och genom sitt vittnesbörds Ord. De älskade inte sitt liv så högt att de drog sig undan döden. Vi övervinner Satan, den gamla ormen, slangen, draken. Hur övervinner vi honom i kraft av lammens blod, i kraft av den seger som Jesus redan har vunnit? När Han avväpnade makterna och myndigheterna och ställde Satan och hela hans anhang till ett offentligt åtlöje. När han triumferade över Satan på korset. Han vann seger genom sin död, genom att han utgöt sitt blod. Så vann han seger över ondskan. Och den segern kan vi leva i. Hur ska den segern då förverkligas och manifesteras i våra liv? Jo, genom att vi vittnar talar, alltså vårt vittnesbörd, vår bekännelse av Jesus Kristus som Herre vår bekännelse av vår tro på Gud, vår bekännelse av skrifterna. Vi säger det skrifterna säger, och när vi säger det skrifterna säger så är det ett mäktigt vapen och vi övervinner fienden. På samma sätt som det Jesus gjorde. Ja, vi går till Matteus evangeliet kapitel 4. Eh, det här är inspirerande ser du. Ja, det, det hörs kanske ut som att jag predikar, men, men jag, jag, jag undervisar entusiastiskt. Eh, det, därför det här brinner i mig. Att du ska få se det här, få tag på det här. Att det ska gripa tag i ditt hjärta på allvar, på riktigt. Och då står det så här i Matteus evangeliet kapitel 4. Från Sedan fördes Jesus av Anden ut i öknen för att frästas av djävulen. Och när han blev, hade fastnat i 40 dagar och 40 nätter blev han till sist hungrig. Då kom frästaren fram och sa till honom, Om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir bröd. Jesus svarade, det står skrivet. Människan lever inte bara av bröd, utan av varje ord som utgår från Guds mun. Det står skrivet. Vad gör Jesus när Satan attackerar, när han står i den troskampen? Han citerar Bibeln. Han citerar Bibeln. De övervann honom i kraft av lammens blod och sitt vittnesbördsord. Vittnesbördsord, det här ordet ord på grekiska i Det är ordet logos. som hänvisar kanske mer än någonting annat till det skrivna ordet i skriften. Det vill säga, De övervann honom i kraft av lammens blod och sitt vittnesbörds... Ord, logos, Det vill säga att de vittnade, talade, bekände, Guds ord, bekände skrifterna. Och det är genom att hålla oss till skrifterna, hålla oss till Guds ord som vi kan övervinna fienden. Precis som Jesus gör här i den andliga kampen som han har. Han citerar skriften. Det står skrivet. Och så kom han kom återigen och säger till honom om du är Guds sol, så kasta dig ner alltså från tempelets, eh, murens ursprung. Det står skrivet, säger Satan. Han ska ge sina änglar befallning om det så att du inte stöter din fot mot någon sten. Då sa Jesus, det står också skrivet. Du ska inte frästa Herren din Gud. Återigen, Jesus citerar ett skriftord. De övervinner honom i kraft av lammens blod och sitt vittnesbörds ord, Vittnesbörds skriftord, alltså. Och Satan kommer igen och visar honom alla världens eh, riken och dess härlighet. Och han säger allt detta vill jag ge dig om du faller ner och ner tillber mig. Då sa Jesus till honom gå bort, Satan! Ty det står skrivet. Herren, din Gud, ska du tillbe och endast honom ska du tjäna. Så Här ser vi återigen Jesus använder skriftordet. Det står skrivet. Det står också skrivet. Bort, Satan, för det står skrivet. Vi vi talar tro och vi talar skriften. Vi tror på skriften, vi räknar med skriften. och Vi vet att ordet är ett mäktigt vapen. Det är ett svingande svärd som anden och När vi talar andens svärd, när vi talar ut Guds ord, så verkar anden, verkar Guds kraft emot fienden och vi besegrar fienden. Halleluja! Så hur är det vi besegrar fienden? Johannes skriver sitt första brev att vi, det som övervinner världen är vår tro. Till allt som är fött av Gud besegrar världen. Och Detta är den seger som har besegrat världen, vår tro. Halleluja! Roma brevet 1. Och 17 säger, Paulus säger i Romarbrevet 1.16 16, jag skäms inte för evangelium, för det är en Guds kraft frälsning för var och en som tror. Jude först och så greken. För i det uppenbaras Guds rättfärdighet, halleluja, av tro och tilltro. Och sen vers 17. Rättfärdighet från Gud uppenbaras i evangeliet, av tro, tilltro som det står skrivet. Den rättfärdige ska leva av tro. Den rättfärdige ska leva av tro, vi ska tala tro. Och sen i Andra Korinther brevet kapitel 4, och vers 13, som vi har tittat på här i något tidigare program. Men då vi har samma trons ande som i skriftordet. Jag tror, därför talar jag, så tror också vi och därför talar vi. Vi tror och därför talar vi. Det är trons kamp. Och Trons kamp den, den kämpar vi alltså i tro. Och Hur är det vi tror? Vi talar ut troen. och Det ser man ett exempel på här i korruptet. Alltså, han hänvisar till skriftordet. Vi citerar bibeln, vi står på skriften, vi tror på skriften och vi bekänner skriften och vi använder skriften som ett ljungande som svärd, ett, ett andens svärd i vår strid. Och när vi talar ut skriftordet så verkar Gud heliga helige ande i omständigheter emot fienden och vi vinner seger. Halleluja! Gud regerar och råder genom sitt ord. Och vi kan gå till Psaltaren 33, vers 6. Psaltaren 33, och vers 6. Där står det Himmelen är skapad genom Herrens ord." ord, alla dess härskaror genom hans muns ande. Gud skapade allt genom sitt ord. Han uppehåller allt genom sitt ord, säger Hebré, brevet kapitel 1, vers 3. Och ut ur Jesu mun, säger Guds ord, så går det ett skarpt tveäggats svärd. Gud, Gud skapar, Gud uppehåller och Gud regerar och råder igenom det ord han talar. Och också vi har eh, kallade att eh, använda våra ord. Att tala ord, och, och tala Guds ord, och tala ord, livgivande ord. ord som Genom de ord vi talar så kan Herrens vilja ske på jorden. Genom de ord vi talar så kan Herrens ande verka, och Guds vilja kan ske, och Guds rike kan komma. I Första Mosebok, kapitel 1 vers 26-28, så ser vi hur Gud skapar människan i sin avbild till att råda över jorden. Och Gud säger att Han ska skapa människan i sin avbild för att de skulle de råda över fiskarna i havet. Och så, vidare. så rådande är det första Gud säger i, eh, om människan när han ska skapa henne och när han har skapat henne. Hör vad Gud säger. Gud sa, låt oss göra människor till vår avbild, till att vara lika oss. De ska råda. Här kommer det. Och Så skapade Gud människan i vers 27 till man och kvinna. Och Gud välsignade dem i vers 28 och, och sa till dem, var fruktsamma, föröka er och uppfyll jorden, lägg den under er och råd över fiskarna, djuren och så vidare. så här, här ser vi att Gud skapar människan att råda. Gud skapar människan att regera. Eh, och Det är därför att Gud har kallat människan, alltså eh, skapat henne att, i sin avbild, skapat människan för att vara som honom. Reflektera vem Gud är. Vi är inte Gud. Gud är Gud. Vi är människor. Men vi är skapade att reflektera Gud. att I människan så vill Gud förhärliga sig själv så att vi skulle spegla, att vi skulle reflektera, att vi skulle måtte visa fram vem Gud är i den här världen genom våra liv och genom det sättet vi lever. och Gud han regerar, Gud råder, Gud är upphöjd, Gud är en konung. och Vi är skapade och kallade att vara ett kunungsligt prästerskap, våra kungar och präster inför Herren, Att vi ska råda och regera på jorden tillsammans med Gud för att låta Guds vilja bryta fram överallt där den inte är känd. Så där det är mörkt du är ska det komma ljus, där det är ondska ska du komma, komma godhet. Där det är synd ska du komma rättfärdighet och renhet. Där det är hat ska du komma kärlek. Där det är hårdhet och bitterhet ska du komma förlåtelse. Vi, där det är sjukdom så ska du komma helande. Där det är bundenhet och besatthet ska du komma frihet och befrielse. Gud har kallat oss att gå ut och predika evangelium och låta fångar bli fria, blinda få sin syn igen, syndare finna frälsning i Jesus Kristus. Och det, För att göra detta så är vi i en andlig kamp. Äh, djävulen går omkring som ett rytande lejon för att uh, se vem man kan sluka. Äh, vi, vi, vi strider inte mot uh, kött och blod, utan mot makter, myndigheter i detta mörker. Ta därför på er Guds fulla uh, vapenrustning så ni kan göra motstånd på den onda dag, säger Paulus efter att vi ha vunnit överallt och behållit fältet. Så Det här är vår kallelse. och Hur då gör vi detta? Hur ska vi leva ut den här kallelsen? Markus 11. Vi har varit där förut, men vi kan gå dit igen. Gud regerar, kungen regerar genom sina mäktiga ord. Och Vi har också kallade att sprida Guds rike genom ord. Förkunnelsen sprider evangeliet. Vi ska förkunna. Och förkunna på grekiska, kerysso, att proklamera, utropa. Såsom en härhållare som kungen sände ut när en ny lag skulle etableras i landet. Så skickades härhållaren ut och han, de blåste i basun, kom till olika byar och samhällen och så läste man upp den lagen. Man läste upp kungöringen från kungen och när den var uppläst för folket, då gällde den, då trätte den i Kraft. Den var redan stämplad med kungens sigill, så den var giltig. Den var på något verksam, men den var verksam och blev applicerad bland folket när den förkunnades proklamerades ut. Och så är det med evangelium. Jesus har betalat priset för alla synder. Han har burit alla våra sjukdomar. Han har brutit ner all satans välde så att människor som är bundna kan bli fria. Men när vi predikar detta, när vi talar ut detta, då blir det är en verklighet för människorna som lyssnar. Så vi är kallade att tala, kallade att proklamera, kallade att bekänna Guds ord och Guds vilja överallt där vi går och vi predikar för människor. Men så säger också Paulus att församlingen Guds församling, är skulle proklamera inför makter och myndigheter. Det finns en proklamation, en bekännelse, ett utropande av Guds vilja, och Guds ord och Guds evangelium också i andevärlden. Och det är den andliga striden som vi lever i. Men i Markus 11, och vers 20-24. När Jesus har förbannat fikonträdet. Och de, på morgonen dagen efter, så går de förbi fikonträdet. Så såg de att det hade torkat nerifrån roten. Petrus kom ihåg vad som hade hänt och sa till Jesus, rabbi se fikonträdet som du förbannade har torkat. Jesus svarade dem. Tro på Gud. Amen säger jag er. Om någon säger till detta berg, det vill säga tro på Gud. När du tror på Gud så talar du. Tro på Gud och säg till detta berg. Säg till denna omöjlighet. Säg till detta kaos. Säg till detta mörker. Säg till denna bundenhet. Säg till denna sjukdom. Säg till den här, den här situationen du är i, tala in i mörkret, tala in i kaoset tala in i tomheten, säg till detta berg. Lyft dig och kasta dig i havet. Och du inte tvivlar i ditt hjärta utan tror att det han säger ska ske, då ska det ske. Därför säger jag er, allt vad ni ber om och begär, alltså talar ut, ber om, begär, tro att ni har fått det, så ska det vara ert. Och när ni står och ber, så förlåt om ni har något, något emot någon. Då ska också er himmelske far förlåta er era överträdelser. Så vi kämpar trons goda kamp. Vi tror, men hur kommer tron till uttryck? Vi talar det vi tror. Halleluja! Vi talar det vi tror. Och du tror ju på Jesus. Vad är det du tror på? Jesus? Vad, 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 vad är det du tror? Vem är Jesus för dig? Låt Bibeln tala till dig. Låt Guds ord öppna liksom, luckorna för dig. Låt oss, låt oss tillsammans se vem Gud är. Att han är en god Fader, han är en god Gud. Att han vill bota, att han vill leka, att han vill befria, han vill hjälpa, han vill försörja. Och när vi ser detta och löftena blir levande för oss så kan vi bekänna löfterna, så kan vi tala ut löfterna- Och vi kan säga som Jesus i attackerna, i omständigheterna. Det står skrivet. Och där vi talar detta, det står skrivet. Guds ande verkar. Han tar det ordet som är andens svärd och så slungar han andens svärd in i våra situationer. Och så verkar anden och gör under och mirakler. Bara en, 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 en bild till här från uh, Ordspråksboken 18. Och vers 20 och 21. För det här vi, vi talar Guds ord. Men vi, vi inte bara talar Guds vi talar. Den som talar, säger vi talar i enlighet med Guds ord. Så vi citerar Bibeln. Men vi inte bara citerar Bibeln. Man kan inte gå omkring hela tiden och bara bara säga, rabbla bibelverser hela tiden, hela tiden i alla omständigheter. Men du kan tala och ditt tal kan vara i enlighet med Guds ord. Det kan vara i samklang, i harmoni med Guds ord. Och då är det ju Guds ord som kommer ut ur dig. Och vad säger Ordspråksboken 18, vers 20-21? Av sin mans av sin munns frukt blir var och en mättad. Buken fylls av läpparnas skörd. Tungan har makt över liv och död. Och de som gärna brukar den får äta dess frukt. Vad är det här? Jo, vanligt, så, så blir man mättad av den frukt som går in i munnen. Men här säger Bibeln att vi blir mättad av den frukt som går ut ur munnen. Det vill säga, orden som går ut ur munnen avgör framtiden, formar framtiden och även mättar din buk. Därför att tungan har makt över liv och död och de som gärna brukar den får äta dess frukt. Det det du säger formar din framtid. Hur du talar formar din framtid. Hur du talar präglar din framtid. Så tala tro, tala Guds vilja, tala Guds ord. Tala i enlighet med Guds ord. Tala det som Gud säger. Bekänn det som Gud säger. Och när vi gör detta så strider vi den goda trons goda kamp och vi övervinner Satan. Vi besegrar världen genom tro och genom de ord vi talar. De har övervunnit Satan i kraft av Lammets blod och sitt vitt Birds, ord, Så vad ska du göra? Du ska tro på Gud. Vad ska du göra? Du ska bekänna Guds ord. Vad ska du göra? Du ska tro på namnet Jesus. Använda namnet Jesus och sen tala ut Guds ord. Använd Jesu namn. Se, I Jesu namn. Så bara prisa det Fader att du har sagt i ditt ord det här och det här och det här. Och jag tror på detta. Jag förväntar mig att det ska hända i mitt liv. Halleluja! Så vi kämpar Tronskamp. Vi strider med trons vapen och vi ser att Guds rike går fram i våra liv, i våra församlingar och i vårt land. Gud välsigne dig. Och välkommen åter när vi går in i nästa program nästa vecka med ett nytt ämne på trons ord. Gud välsigne dig. Amen.